Förra veckan i Specialisterna. Anton och Simon försöker göra ett busringningsprogram till radio och har fått kontakt med P3-chefen som har tvingat dem att samarbeta med göteborgaren Torstensson. Specialisterna. Specialisterna. Du, Simon. Skulle jag kunna ta ett glas vatten? Nej. Varför inte? Nej, men tänk om alla hade tagit ett glas vatten här i min lägenhet. Hur hade det sett ut? Nej, men alltså, jag har huvudvärk som fan. Det är en del trubbel i mitt liv. Så skulle jag inte bara kunna få lite vatten. Men alltså, det kan vara bra att ha lite ont ibland. Det som Rousseau säger, man kan inte uppleva riktig lycka om man inte först upplevt riktigt lidande. Vadå? Men jag tror inte det hjälper med ett glas vatten mot huvudvärk. Det är liksom som du tror för att du sätter på film sådär. Att de alltid ger ett glas vatten så om någon har skadat sig eller sjuk eller fått problem. Bara såhär, vill du ha ett glas vatten? Ungefär samma hjälp som att få en filt över axlarna som de har också. Om någon har överlevt en flygplansolycka så är liksom så kommer de att lägga en filt på över... Ja, jag fattar liksom inte varför man gör det. Men ja, du vill inte veta vad jag har för problem då? Jo, det vill jag. Jo, då är det så här att jag har varit otrogen mot Gunnel. Mm. Och nu har min älskarinna blivit gravid. Det är Erik. Jag får rådgivningen. Ja, det var Anton Magnusson. Var det föräldrarådgivningen? Ja, det stämmer. Ja. Det är så att jag har varit otrogen mot min fru för en 8 månader sedan cirka. Och min älskarinna, hon... är väldigt nära att föda nu då. Så det är väl bara några veckor kvar ju. Och jag vet inte riktigt hur jag ska lösa detta. Jag skulle höra med dig om det möjligtvis skulle gå. Om jag tar då barnet. Om man smörjer in ordentligt med matolja eller något liknande. Och sen om min fru, när hon sover väldigt djupt. Om jag kan kanske trycka in barnet i henne och sen... väcker man henne så att hon tror att det är hennes barn. Men det är som du får, så där är inte genomförbart. Det tror jag inte är fysiskt möjligt. Men, hon har fött ett antal barn själv, min fru, så att hon är ingen musla längre, om man säger så. Nej, jag tror att du behöver det att berätta förstås att du väntar barn med en annan kvinna. Och det behöver ju komma fram. Du kan ju inte, det finns inget sätt att ta sig. Det är lite... och prata med någon. Det känns lite som plan B. Men då gör jag så ifall allt skulle gå åt skogen där. Tack så mycket. Det är ju, jag fattar att det är jobbigt, men det enda du kan göra tror jag är att erkänna hur det ligger till. Så jag vet inte det heller, eller ja. Ja, det kanske jag får göra. Mm, men vänta lite bara. Men, vad ska du? Jag måste ha, alltså jag... Och nu hämtar du ett glas vatten till dig själv. Mm. Men det är för bakfyllan. Alltså jag måste dricka för att återställa min vätskebalans. Ja, men då kan väl jag också få... Nej, det är skillnad faktiskt. För jag är sjuk. Sjukdomen alkoholism. Mm. Det är därför jag är bakis liksom. Om man bara har huvudvärk och så är det ingen sjukdom. Det går inte att jämföra. Vadå går inte att jämföra? Det är två helt olika saker. Det kan inte jämföra. Nej, men om det hade varit exakt samma sak då hade det varit svårt att jämföra det till, om det är två likadana bollar till exempel. Men du kan ta en boll och en cykel. Det kan man jämföra. Båda kan rulla och... Alltså som alkoholist så tycker jag det är kränkande att du jämför min sjukdom med en boll. Ja, men jag likställer inte din sjukdom med en boll. Jag jämför din sjukdom med en boll. Det är skillnad på att likställa och jämföra. Ja, men det är som att jämföra äpplen och päron. Ja, det kan man ju också jämföra. Äpplen och päron. Nej. Jo, båda är frukter, det är en jämförelse. Men du likställer inte dem. För att ja, päron är ju ofta sötare och mildare i smaken. Så man kan inte likställa dem, men du kan jämföra dem. Men det finns ju ett uttryck. Det går inte att jämföra äpplen och päron. Ja, men... Skitsamma, vi måste dra till radhuset nu. Ja. Det här mötet med shit, P3, alltså, det är viktigt. Vi har jävligt bråttom då. Vi drar. Ja! Yeah! Det blev ju väldigt, väldigt bra i ett första avsnitt. Toppen! Tackar. Betydligt roligare än vad jag hade förväntat. Ja, det är lite så som nyårsafton. Det blir alltid också roligare än vad man har tänkt sig. Ja, du tänker nog på
sexdebuten. Alltså nyårsafton brukar ofta vara en besvikelse, men när man ligger med någon första gången, det är det som alltid blir lyckat. Nej, men hallå, jag tror inte att det går att jämföra sexdebuten med nyårsafton. Det är nog faktiskt två helt olika saker. Gabbar, är ni hungriga? Ni kan springa ner i personalmatsalen och käka. Sätt det på mig. Ja, okay. Ja, tack. Specialisterna. Specialisterna. Ska inte du äta upp den potatismåsen? Nej, jag orkar inte med. Okej. Ska vi bara lämna brickorna på bordet? Jag väntar lite här. Vänta, jag ska bara... Sådär. Varför lägger du en servett över dina matrester? Nej, men jag tycker det är lite pinsamt att jag la upp mat på tallriken som jag inte har ätit upp. Ja, men vem försöker du lura liksom? Nej, det är ingen som kommer att fatta att det är mat här under. Vad tror du om det som pyter upp under servetten? Nej, det är ingen som kommer att märka det. Men du, jag måste åka nu. Till Malmö? Ja, jag måste hem och erkänna den här otrohetsgrejen för Gunnel. Ja, det är jag. Välkommen till Kravfood Sverige, Mondelez International. Hejsan, hejsan. Simon heter jag. Har jag kommit till Gevalia? Ja, det har du. Det stämmer bra. Jag har lite funderingar kring ett kaffe. Jaha. För jag drack det och sen... Kollade jag lite på innehållsförteckningen. Jaha. Och då såg jag att det var gjort av bruna bönor. Bruna bönor? Ja. Nej, definitivt inte. Kaffebönor är det gjort på. Och vilken färg har de? Ja, de är rostade då är de bruna. Då är ju kaffet gjort av bruna bönor. Det låter inte så gott. Tycker du inte att det låter gott? Kaffe gjort på bruna bönor? Nej, det tar mig 17 inte gjort på bruna bönor. Alltså, de är bruna till färgen, men det är inte bruna bönor. Men de är ju bruna och de är ju bönor. Ja, precis. Okay. Om du inte gillar det så behöver du inte dricka det. Och det är inte gjort på bruna bönor. Bruna bönor, alltså maträtten bruna bönor. Sådana bönor är det inte gjort på. Förstår du? Du säger att det inte är gjort på bruna bönor. Sen säger du att det är gjort på bruna bönor. Maträtten bruna bönor är det inte, fattar du? Men det är bruna bönor. Ja, precis. Hej då. Hej då. Hålla på. Vad är det du försöker säga? Jag ska bara ta en kaka här. Jag sa det att jag har varit otrogen mot dig. Va? Men jag förstår. Jag förstår att du är chockad och såg hon den. Den här, tar den filten runt axlarna så bara. Så ska jag gå och hämta glas vatten också till dig. Vänta här så ska jag hämta. Hur kunde du? Nej men. Det betyder ingenting. Minns du inte vad du lovade då när vi gifte oss? Jo. Vad är det som inte betyder någonting? Specialisterna. Specialisterna. Hur ska jag kunna lita på dig i fortsättningen? Man kan inte vara riktigt trogen om man inte först har varit riktigt otrogen. Det var Rousseau som sa det. Va? Nej men alltså, man kan inte stava till otrogen utan ordet trogen. Så du berättade inte då att hon var gravid? Nej, det var inte riktigt läge för det. Och sen så bad hon mig att jag skulle lösa det här. Mm. Och jag fattar inte riktigt vad hon menar och jag vågar inte fråga. Vad menas egentligen med lösa det här? Hon kan bara mena att du ska göra slut med din älskarinna. Alltså, ja, det har du väl gjort? Nej, det har jag inte gjort. Ja, men gör det, då får du väl göra det så gör slut med henne så fort som möjligt då? Ja, då får jag göra det. Välkommen till riksdagen. Hejsan, Simon Gärdenfors heter jag. Ja, hej. Jag undrar ifall det finns en möjlighet att göra studiebesök där riksdagen fattar sina beslut. Är det plenisalen? Ursäkta, vad sa du? I plenisalen, där kan man göra besök. Okej.
vilka sammanhang kan man göra det, eller vilka tillfällen? När det är debatter. Okej. Okay. Och då bara tar man sig till vad heter? Till allmänhetens entré går man in där. Men vad heter salen? Plenisalen. Okej, okay, då får jag tacka så mycket. Tack, hej. Hej. Du, nu har jag gjort det du sa att jag skulle göra. Vad var det jag sa? Att jag skulle göra slut på min älskarinna. Jag sa att du ska göra slut med din älskarinna? Jaha. Vad då, jag slut på henne? Har du dödat henne? Ja, jag ströp henne. Specialisterna. Specialisterna. Men det här förstör ju för båda oss liksom. Vi har gjort ett radioprogram. Om du skulle hamna i fängelse för mord så kommer vi inte kunna göra klart det. Du får lösa det här på något sätt. Ja, men vad menas med att lösa det här? Var finns liket nu? I mitt kök. Då får du gömma det på något säkert ställe. Du måste liksom röja alla spår. Okej, ja men det ska jag göra. Välkommen till Eksjö Stadshotell. Du talar med Camilla. Ja, det var Anton Magnusson. Var det Eksjö Stadshotell? Jajamän. Härligt. Det är så jag tänkte boka ett rum. Vi har inte receptionen öppen för tillfället. Nej, jag hade ändå bara lite frågor att ställa gällande hotellet och framförallt då städpersonalen. Städpersonal? Ja, om vill bara försäkra mig om att det är okej. Okay. Om man, låt säga, jag bokar ett rum, så kan det hända att det kanske står kvar lite shotsglas och så. Tror ni det skulle vara okej? Okay? Ja, absolut. Det kan de städa undan och så. Det är inte hela världen. Nej. Nej, men det är jättefint. Och sen så antagligen så kommer det inte förekomma spyor och sådär. Men jag kan inte heller 100% garantera. Förstör man någonting i rummet så måste man ju göra ersättning. Ja, det är klart. Det är bra om man spyr i toaletten om man kan. Ja, det ska man försöka i så fall ju, om det skulle vara så. Sen kan det ju hända att det ligger kvar. Att det kanske ligger en död kvinna i badkaret och så. Det är nästan så lite orolig. Du skämtar, va? Va? Du skämtar, va? Nej, utan, men är det någonting som jag själv måste frakta eller och ta hand om? Eller är det någonting som ni på hotellet? En död kropp? Ja, alltså det är inte 100%, men det kan hända, så... Nej, men det förstår du säkert att det inte är okej. Det är inte okej. Nej. För det är bara en prostituerad från Tjechenien. Det är ingenting som har några lagliga påföljder i Sverige. Ja, fast det är inte så bara. Det är ju en människa det med. Ja. Nej, det var väl det hela. Men jag hör av mig sen när receptionen har öppnat där ordentligt. Så. Ja, men gör det så. Fint, tack. Ja, tack. Hej. Vet du vilket djur som ser bäst? Är det zebran? Nej, zebran har inte speciellt bra syn. Det är höken. Den kan upptäcka sitt byte från jättelångt upp i luften. Specialisterna. Specialisterna. Vill du höra ett skämt? Okej. Okay. Vet du varför mörkhyade är bruna? Nej. Det är för att de är mindre värda än oss vita. Det där var ett ganska... Det var ett rätt rasistiskt skämt, tyckte jag. Ja, vadå då? Vadå, är du rasist eller? Ja, visste du inte det? Nej. Så vi har ju känt varandra ganska länge, trodde jag du visste. Ja, men jag har inte märkt det faktiskt. Men nu när du säger det så är det därför du har så här rakat huvud så ibland. Ja, det är därför. Och de där kängorna. Kängorna är delvis därför också. Och det här hakkorset då, du har på jackan? Nej, alltså det är en gammal indisk solsymbol. Jag ska faktiskt iväg på ett rasistmöte nu. Ja, nu ikväll. Ursäkta mig, skulle jag kunna få ordet lite snabbt? Ja. Ja, tack. Alltså, jag är rasist, men... Jag tycker ändå att man ska respektera varandras olikheter. Ni får inte missförstå mig nu, utan jag är rasist. Men jag är ändå inte helt
rätt emot ett mångkulturellt samhälle. Simon, vad gör du här? Det har blivit lite trubbel med radioprogrammet, så jag tänkte prata lite med er om det. Vad har hänt? Det var Anton, han berättade att han är rasist. Och då vågade inte jag berätta för honom att jag är jude. För då tänkte jag att det skulle bli väldigt mycket problem om vi ska liksom samarbeta under de förutsättningarna. Fast inga problem, Simon. Kolla, vi dumpar Anton och kör bara du och jag. Du vet, du är jude, jag är göteborgare. Judarna är ju arabvärldens göteborgare. Vi kommer bli en perfekt duo. Eriksson slakteri. Ja, hejsan. Simon Gördenfors heter jag. Hej. Jag funderar på att köpa lite kött från er, men jag har några frågor om djuren som köttet kommer ifrån. Jaha. För jag tycker att om man ska döda djur då, så ska det inte vara vilka djur som helst. För jag tycker att vissa djur är mer värda än andra. Så då undrar jag, har ni något kött från något djur som är riktigt mörkt i skinnet? Ja, vad tänker du på mörkt i skinnet då? Alltså att det är svarta djur helt enkelt. Det ska man kunna säga. Ja. Det kommer ju in lite då och då. Det är ju alltså SLB-rasen är ju svart i skinnet. De kan ju vara helt så svarta. Sen kan ju vara Aberdeen Angus är också helt svarta i skinnet då. Mm. Visst, vi slaktar en del sådana djur. Det gör vi. Mm. För jag letar efter kött från mörkhyade djur då, eller eventuellt homosexuella djur. Jag har nog inga homosexuella djur som att sälja till dig faktiskt. Då kan jag eventuellt nöja mig med kött från djur av kvinnligt kön. Ja, då får du göra det. Ha det så bra du. Hej med dig. Hej, hej. Hallå Simon, hej, Margareta Gyllensköld här. Hörru du, vad är det jag hör? Att Torstensson och du planerar att fortsätta utan Anton? Ja, men det kanske måste bli så tyvärr. Men det har jag ingen lust att gå med på. Anton var ju den som kläckte idén om hittegodsbajsen. Killen är ju talang, sådana växer ju inte på träd. Honom måste vi vara lite rädd om. Nej, ni får lösa det här. Vad menas med att lösa det här? Ja, men ni får komma överens. Ni har ju för 17 deadline om 2 veckor. Men rent hypotetiskt, låt oss säga att Anton skulle hamna i fängelse, då kan han ju inte medverka. Kan jag och Torstensson köra vidare på egen hand då? Ja men hallå, det här är ett gränsfall, jag vet inte. Så rent hypotetiskt bara? Ja men vi säger så här att om det skulle hända, okej, då får ni göra som ni vill. Om du gör mig en tjänst. Vad skulle det vara? Ja, det är en grej på Barncancerfonden. Vi har lovat att någon P3-personlighet ska hålla ett inspirationssamtal där. Konstigt. Alla jag har frågat har sagt nej. Skulle du kunna göra det? Absolut. Specialisterna. Specialisterna. Hej, hej. Simon heter jag. Och det är fint att vara här på Barncancerfondens inspirationsdag idag. Jag ser många starka barn här framför mig idag och jag vet själv hur det är att vara sjuk. För jag har nämligen också en sjukdom som inte går att bota och som ofta har dödlig utgång. Sjukdomen alkoholism. Ja, ni vet hur det är. Liksom ni vill inte ha cancer för ni vet att det är dåligt för er. Men ni känner ändå det här suget. Ni kan inte hålla er borta från cancern. Precis så är det för mig, fast med spriten. Det var säkert samma sak för er som det var för mig. Det började med att ni hade lite cancer på helgen med kompisarna ibland och sen började man hitta på ursäkter för att sitta ensam hemma själv och ha cancer. Barncancerfonden, Oskar. Hejsan, hejsan. Simon Gärdenfors heter jag. Har jag kommit till Barncancerfonden? Jajamän. Jag hittade en gammal broschyr från er där det står ett citat. Den som är frisk vill massor av saker. Den som är sjuk vill bara en sak. Och jag kan tycka att ni kanske borde lägga till ett litet förtydligande efter det. Förtydligandet skulle kunna vara: den som är frisk vill massa av saker. Den som är sjuk vill bara en sak. Jag bara tänkte om ni någon gång ska uppdatera broschyrerna så kanske ni kan lägga till det. Absolut. Jag kan framföra det och notera det. Okej. Okay. Tack ska du ha. Tack så mycket. Hej. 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 Simme? Ja? Vad fan gör du här?
Nej, jag har varit här och pratat på Barncancerfonden. Aha, vad vet du om sånt? Inte så jättemycket om cancer, men jag kan dra lite paralleller till min sjukdom, alkoholism. Ja, men det går inte att jämföra alkoholism och cancer. Det är ju helt två helt olika saker. Men vad gör du här förresten? Jag ska bara hämta min son, Jocke. Har han cancer? Ja, cancer. Han är inte cancersjuk, men... ja, det är lite svårt att hitta billig barnpassning. Så ni har... Vi har honom här. Kan han komma hit på möten och då kan jag och Gunnel få lite tid för oss själva bara. Så det är rätt praktiskt. Men vadå, lyckas han hålla masken då liksom om någon frågar honom om hans sjukdom? Så... Alltså, han tror själv att han har cancer. Så Aha. Vi har sagt det till honom så att det ska bli riktigt trovärdigt. Så att, det tror han själv. Välkommen till IKEA, du plötsligt mycket fin. Ja, det var Anton Magnusson. Var det IKEA jag kommit till? Jajamän. Jättebra. Det är så jag var huserad och handlade och jag glömde min son i barnpassningen. Okej. Okay. Så jag skulle höra om ni kanske har honom där. Vi ska se vilket varuhus. Jonas, vilket varuhus är det du har varit i? Det är i Malmö. Men Jonas heter han alltså. Hur länge sedan var det du åkte därifrån? Det är 2 veckor sedan. Du har så glömt din son på varuhuset att du inte kom på det förrän nu. Ja. Alltså ditt barn. Ja, Jonas. Min son. Hur gammal är din son? Han är 08, så han är 5 år. Han är 5 år? Ja. Och du har inte polisanmält detta tidigare eller någonting? Han har inte kontaktat Nej, dig? Nej, jag tänkte att jag ringer till er först. Ja. I Malmö ni har inte varit där och letat eller så? Nej, vi tänkte vi skulle ta oss dit, men det är mycket bussar fram och tillbaka. Så det är enklare att ringa först och sen kanske man kan ta en sväng inom också. Ja, det rekommenderar jag, att åka till varuhuset och kolla. Ja, då gör vi så. Tack. Ja, tack. Hej. Specialisterna. Specialisterna. Varför har du inte svarat när jag har försökt ringa dig? Vi har ju deadline på radioprogrammet. Ja, men det var det här med att du berättade att du var rasist. Ja. Och jag tror inte jag har berättat det, men jag är jude. Och då tänkte jag att det skulle bli en del konflikter om vi skulle samarbeta. Så. Ja, alltså jag har märkt att du är jude, men så här ligger det till. Du är okej. Det är de andra som ska ut. Aha. Men då är det egentligen inga problem. Då borde vi köra vidare med programmet som vi planerat från början. Ja, då gör vi det. Välkommen till Sveriges Begravningsbyråers förbund. Telefonpassningen. Ja, det var Anton Magnusson här. Hejsan. Hej. Det är så jag håller på att planera en begravning. Mm. Det är min moster som ska begravas. Hon är inte riktigt död än. Men det är inte mycket kvar. Det är inte någon kvar, nej. Det är slutspurten nu, så att säga. Mm, precis. Så jag tänkte inte nu på lördag, men nästa lördag. Mm. Så jag ska höra det, att om hon inte är riktigt död fram till dess. Om man ändå kan begrava henne. Ja, men vad menar du? Om hon inte skulle vara död, då kan du ju inte... Alltså, det går ju inte att planera en begravning fullt ut om hon inte har avlidit än. Men hon är antagligen så kommer hon att avlida inom 2 veckor. Men skulle hon inte göra det, så tänkte jag kanske man ändå kan bara slänga ner henne. Och hon kommer ju dö ändå. Men man kan inte lägga ner någon i en kista som inte är död. Går inte det? Fast om en person inte har avlidit så kan man ju inte begrava den personen. Okej, okay. Jättefint. Mm. Tack så Bra, mycket. Tack för hjälpen. Tack, hej. En sak kommer jag på nu. Vadå? Jag ringde och tipsade polisen om att du mördade din älskarinna. Så jag tror de är på väg till ditt hus nu för att leta efter liket. Ja, men det är lugnt. Är det lugnt? Ja, de kommer inte hitta det. Har du käkat förresten? Ska inte du käka upp dina pommes frites? Nej. Jag gör så här att jag lägger en servett över så här bara. Nej, jag hittar inget speciellt här. Hur ser det ut för dig i köket?
Nej, här är inget speciellt. Det ligger någonting under en filt på golvet bara. Okej, ska vi lyfta på filten då? Det kan ju vara att det ligger en död person under filten. Nej, det är förmodligen bara en filt. Nej, men då var vi väl i princip klara. Vi sticker in till stationen och skriver av oss. Så. Ja. Specialisterna. Specialisterna.